det här vinkelämnet så ser vi att finns det de vyerna som vi behöver. På nästa så ser vi att det finns de vi behöver. På det här finns det, men inte på det här. Här saknas det en vy för att kunna tillverka den här detaljen. Hur gör vi då? Jo, här så finns det möjlighet att skapa flera nya vyer. Och vi kan börja med att flytta upp den här vyen lite grann så att vi först ser den. Den ligger bättre på pappret. Vi går till drawing och här finns det. Vi ser vad den är. View of part. Och så kan vi välja olika varianter här. Vi väljer den som heter top. Nej, front kan vi prova. Den hamnar där nere. Ja, front var visst redan den som vi hade ser ut som, och den ser likadan ut här. Vilken kan det vara då? Då går vi till, tar vi view of part och så väljer vi bottom och back. Där har vi den, va? Vi plockar upp den här vyn där också. Så, nu får vi se vilken skala är den första vyn på. Vilken skala är den här vyn på egentligen? Den är på skala 1-5. Då ska vi göra den här också till 1-5. Så du blir lika på den. Och så skriver vi 1-5. Och så hade det varit jättebra om jag hade kommit åt min modify-knapp här nere. För att då hade det kunnat slå igenom. Men min skärmupplösning är inte så bra nu så att jag kan inte göra det. Så jag får dra ut skärmen så här. Så jag får den upplösningen bra. Och så modify. Och så ska vi se så här att vi får rätt inställning. Så. Så. Nu har jag fått en skala som är bra. Och här ser vi min skala 1-5. Om jag vill komplettera den här vyn med måttsättningar så kan vi göra det genom att välja dimensions. Vi kan ju först ha horisontal dimension. Skapa en kedjemotsättning. Så här. Så. Vi gör också vertical dimension. Så där någonting. Så. Nu har vi fått den extra bilden som vi började få vinkelera. Spara. Och stänger.